Och jag har fått sällskap av Leif Karlsson som ska skrapa Triss. Bultar det lite extra just nu? Ja, det kan man säga. Hur var känslan när du skrapade den där lotten? Det är ett tag sedan nu. Ja, det är några månader sedan. Det är inte vad man väntar sig. Man måste ju titta mer än en gång. Förstod du direkt vad det handlade om? Nej, trodde inte det var sant för sig naturligtvis. Nu ska du få skrapa igen. Varsågod, ska vi se vad du har för taktik. Mm. Det var taktiken. Ja, det var ju slumpen som gjorde att jag kom hit. Så. Det är bra. Varsågod, så håller vi tummarna för dig här. Tack du. Du kommer ju inte gå tomhänt härifrån. Har du funderat något på vad ni kommer göra med pengarna? Ja, jag har väl tänkt mig en säng till att börja med. En säng? Eller ja, nya sängar. Då, ja. Så. Ja, det är en bra början faktiskt. Ja, det är aldrig fel. Ska vi se, här är det 100 000 där. Ja. På den. Ja. Mm. Två stycken på 100 000. Ja, två på fem. Så, det två på 5 miljoner. Två på en halv miljon. Ja, och så var det klart då. Ja, ser vi här då. 1, 2, 3 på 100 000. Mm. Man får ganska bra sängar för det tror jag. Det ska nog funka, ja. Du, grattis Leif. Tack du.